Marcus Berg, känslan rullar in 2-1. Beskriv den. Det är lite eufori. Lättnad. Jag tycker vi gör en bra match. Och så får vi betalt för det jobbet vi lägger ner. Vi skapar mycket chanser hela matchen. Jag tycker vi förtjänar 3 poäng mot ändå ett bra Djurgården. Så gör vi en bra match och nu får vi få utdelning. Så det är otroligt skönt. Vad sa ni i paus? Du från bänken och laget på planen. Ni skapar otroligt med chanser utan några mål. Ja, det är lite som det har varit och det är klart att det kan skapa en viss osäkerhet, oro, tvivlan. Men vi har inget val i detta läget. Vi är att gå ut och kör. Liksom, vi har inget att förlora. Vi ligger under med 1-0. Går ut och gör en bra andra halvlek också tycker jag. Så det är bara att gå all in i de matcherna som är kvar. Så får vi hoppas att det ger utdelning. Vad betyder den här segern för allt? Nej, det är mycket, mycket såklart. Men det är som sagt det är återigen en final nästa vecka. Så det gäller att ligga i, tro på det. Gör saker ännu bättre. Så förhoppningsvis ska vi klara det här. Vad tycker du om Astrid Selmanis inhopp? Jättebra. Han bidrar med sin energi. Håller i boll. En jobbig jävel. Så det är otroligt bra inhopp för att komma in så snabbt idag. Avslutet 2-1. Du hinner ändå tänka en hel del. Länge du är fri. Nej, jag tänker att jag ska sätta den. Jag ser målvakten kommer ut. Jag försöker lägga den steget mellan benen. Det är svårt där i fart med fel fot. Men ofta så är den öppen mellan benen och det satt väldigt fint.